Samuel, värmningen klar här i Cardiff. Hur trivs du här? Jättebra. Känns som att det är en så mysig hall. Den är inte jättestor, men den är väldigt kompakt och bra. Så det känns bra. Av matchen ikväll, vad förväntar du dig? Förväntar mig en bra match. Det är en så kallad måste-match av bägge lagen. Så det blir en farfull match, men rätt så bra tryck. Så det blir nog kul. Satt och kikade lite innan på deras värmning. Vad tror du de har för känsla inför kvällens match? Nej, men som jag sa, taggade. Kommer ut starkt tror jag, så det blir en härlig farfull match. Mycket mål senast. Några stycken från dig. Hur känns målformen idag? Det känns bra. Har jobbat på bra, så det är bara kul. Sugen på att hänga några kassa? Ja, självklart. Lycka till. Tack.